Jag låg och sov och så ringde det. Sen berättade han att det var en timme kvar innan vi skulle ut. Börja packa typ, kläder och sånt där. Vi fick det med oss så mycket. Sen ringde vi till farmor och då kom de hit och hjälpte oss att hämta grejer. Pappa tog hans nummer, han från Kronofogden, så vi kunde komma dit. Och sen kom de från socialen också. Och hennes förslag var, jag kan skjutsa dig till ett jourhem redan nu. Och liksom att få veta det en timme innan och sen bara, du kommer inte få bo med dina föräldrar längre. Du kommer få bo i ett jourhem. Jag blev sur för att, om hon nu hade fixat ett hem så där, varför tog hon inte kontakt med oss innan?